I den här videon så tänkte jag visa hur jag gör kristallvatten. Kristallvatten är en enklare form för kristallelixir och innebär att du helt enkelt låter vatten laddas av kristallmolekyler. Och sen dricker du det, du badar i det, du vattnar blommorna med det eller så bakar du med det eller vad du nu vill. Varför är det här så bra då? Jo, rent vetenskapligt så är det bevisat att vattenmolekyler bildar komplexa molekylstrukturer i perfekta geometriska former om det utsätts för det som kallas positiv energi. Det vill säga om man ber en bön eller riktar positiva tankar till vattnet. Det finns en fantastisk dokumentation om det här som Masaru Emoto sammanställt i flera böcker. Och kristaller både fångar upp och avger energier som finns runt om dem. De har en väldigt stabil grundenergi när de är i sitt normalläge och samtidigt så är de väldigt laddningsbara. Så när du lägger en kristall i vatten så kommer kristallens stabila grundenergi att påverka vattenmolekylerna precis som bönorna gjorde i Emotos forskning. Och då kommer vi till det som är så himla bra. För våra kroppar består ju av sådär 60% vatten. Och eftersom vattenmolekyler nu är så lätta att påverka så kommer ju vattenmolekylerna i din kropp och samordna sig med de laddade vattenmolekylerna när du dricker av vattnet. Det är därför kristallvatten är så himla mycket mer effektivt än om man bara bär kristallerna på sig. Och inte nog med det så är det också bevisat att våra kroppar består av en liten mängd kristallina cellstrukturer som är i samklang med kristallernas molekylstrukturer. Du vet, molekyler som inte bara ligger huller om buller men som ligger i perfekta stabila mönster. Det var en kort förklaring till hur det funkar så nu ska jag visa hur jag gör och det är superenkelt. Du bara tar de kristaller vars energi du vill ha lite extra av och så lägger du dem i en tillbringare eller kanna med vatten. Om du vill så kan du låta den här kannan stå framme i solljus en timme. Det sätter fart på elektronerna men det brukar inte jag göra för jag är för lat. Jag brukar bara ställa in kannan i kylen sen och så låta den stå en halv dag. Och sen tar jag med ett glas då och då. På kvällen så brukar kannan vara nästan tom och då brukar jag fylla på med nytt vatten som sen får stå och ladda över natten. Jag brukar då inte hälla bort den lilla skvätt vatten som är kvar från dagen som är kvar i kannan eftersom den har laddats under dagen och den ger ju det nya vattnet lite extra energi, sådär en liten push. Så här håller jag på i ungefär en vecka tills jag känner att det är dags att byta ut vattnet helt och diska och både kanna och stenar. Och sen börjar jag om från början igen. Men kör nu inte stenarna i diskmaskinen. Diska dem för hand med något miljövänligt diskmedel som är snällt för dem. Den här kannan har jag alltid stående i min kyl för den har glaslock och en ganska stor öppning som gör det lätt att få ner stenar i den. Det här är en så kallad Weck jar som egentligen är en konserveringsflaska. Jag gillar de här Weck jars jättemycket. Så det har jag massor av. Det här som jag nu har beskrivit det kallas för direktmetoden. Det vill säga när man lägger kristallerna direkt i vattnet. Men, och det här är viktigt, använd bara stenar som är helt giftfria om du ska lägga dem direkt i vattnet. Säkra stenar det är de flesta kvartskristaller som aventurin, ametist, rosenkvarts, citrin, rökkvarts, också kalciter är oftast ofarliga. Men använd då inte de som har rester kvar från moderstenen eller som har andra mineraler på sig om du inte vet vad det är. Den här till exempel, det är en ametist som sitter på som har kvar sitt ytterhölje, den hade jag aldrig lagt här och använt till kristallelixir utan där tar jag en trumlad ametist. För jag använder ofta trumlade stenar till det här eller stenar som jag vet inte släpper ifrån sig vassa bitar som kan hamna i vattnet. Shungit det är också en bra sten eftersom den har renande effekter på vattnet. Och då använder jag de här silvershungiterna eftersom de inte släpper ifrån sig kolpartiklar som färgar av sig i vattnet.
Det är i och för sig inget farligt, för kola är ju väldigt renande som du säkert vet. Så det gör inget, men jag tycker inte det ser fräscht ut så jag använder de här. Om du nu vill ladda vatten med kristaller som kan avge giftiga ämnen eller som inte bör komma i kontakt med vattnet, då kan du använda dig av det som kallas den indirekta metoden. Den indirekta metoden går ut på att man lägger stenar i ett mindre kärl som man sedan ställer i vattnet som man vill ladda. Som här har jag en tättslutande burk av glasburk. Så lägger jag i malakiter. Malakiter är inte lämpliga att använda i direktmetoden. Och sen lägger jag dem i kannan med vatten när burken är stängd. Och så får de ligga där och ladda. Det här är inte fullt lika effektivt som när man lägger kristallerna direkt i vatten. Men det är bra nog ändå, och det enda sättet om du nu vill ha egenskaperna från en sten som inte är lämplig att lägga direkt i vattnet. Ja, så nu hoppas jag att du vet hur man gör kristallvatten och varför man gör det. Tack för att du tittade. Hej då!